Nu kommer vi få se ett inspelat inslag där vi har ett samtal med Julia Rålandsdotter på Riksantikvarieämbetet om den statliga utställningsgarantin. Så vi kommer få reda mer på om hur det fungerar. Och efter den här filmen så kommer vi att få ett litet samtal med Karin Ekdahl på Mjällby konstmuseum som nyligen har sökt och fått den statliga utställningsgarantin för utställningen med Eileen Agar som är jättefin och där många verk lånades in. Och efter de här två samtalen så har vi med oss Agnes Norberg från Riksantikvarieämbetet. Så att har ni frågor om den statliga utställningsgarantin så ställ dem i chatten så kommer vi kunna ta upp några av frågorna här. Så att vi kör igång samtalen. Hej Julia! Du arbetar ju på Riksantikvarieämbetet med frågor om den statliga utställningsgarantin. Ja, hej! Det stämmer. På Riksantikvarieämbetet så handlägger vi som sagt ärenden som rör statlig utställningsgaranti. Och det är som en statlig försäkring kan man säga som museer i Sverige kan få när de anordnar tillfälliga utställningar och gör inlån. Så då kan man försäkra de här inlånen via staten då. Och det är vi på Riksantikvarieämbetet som beviljar en garanti. Och man kan säga att en garanti normalt sett så gäller den liksom nail to nail. Alltså från det att ett föremål lämnar sin långivare tills dess att det återkommer dit. Det är som en garanti att för långivaren att händer det någonting så kommer det ersättas av svenska staten. Mm. Om alla krav är uppfylls förstås. Mm. Ja, just det. Men vad är det man behöver uppfylla då för att få garantin vid när man söker, när man gör den här ansökningen? Vad behöver man ha på plats? Ja, det första är att det ska vara ett museum i Sverige och just då att utställningen är tillfällig. Sen så finns det krav på att utställningen ska bedrivas utan vinstsyfte och värdet på föremålen man lånar in. De ska uppgå till minst 20 000 kronor, men lånar man in flera då är det liksom det sammanlagda värdet, så det är inte per enskilt. Och sen så ska utställningen ha ett väsentligt kulturellt värde är ett krav. Och ytterligare ett krav som tillkommer liksom sen när man har beviljats garanti, det är ju olika säkerhetskrav och de ska också uppfyllas för att garantin ska vara giltig. Mm. Så då beskriver man helt enkelt i sin ansökan hur säkerheten på museet eller konsthallen ser ut. Ja, ansökan är lite enklare än så. Där är det mer vilka verk ska ingå, under vilka datum vill man ha garantin och vad det är för typ av utställning. Sen i det senare skedet så kommer vi eller Kammarkollegiet då kontakta den som har ansökt och då går man mer in på säkerhetsfrågorna. Det är mest stora och framförallt statliga museerna som söker. Men vi har en spridning i landet och det händer att mindre museer söker också. Och jag vet att det har blivit vanligare och vanligare. Sen är det många museer, mindre museer, som renoverar sina lokaler för att kunna i framtiden ha utställningsgaranti. Och det är ju jätteroligt för det möjliggör ju inlån inte bara kanske till Stockholm eller de större städerna utan över hela Sverige. Mm. Men kan en konsthall eller ett galleri liksom söka likväl som ett museum? Nej, det är ju det här kravet då att utställningen ska bedrivas utan vinstsyfte. Så det är ganska svårt då att bevilja garanti till ett galleri till exempel. Ja, jag förstår. Mm. Däremot det kan ju finnas såna här gråzoner, till exempel museer som bedrivs i aktiebolagsform. Så där får man göra en bedömning från
fall till fall, tror jag, beroende på vad är det för typ av utställning och lite sådär. Jag tror att många som lyssnar är väldigt intresserade av att höra om det finns bestämmelser kring hantering av objekten. Det här hur objekten ska packas eller hur de ska installeras. Är det sånt som regleras av garantin? Ja, då finns det ju säkerhetskrav som alltid ställs för att man ska kunna få en garanti. Och det är Kammarkollegiet som har den uppgiften. Så vi inhämtar alltid ett yttrande från dem. Och då finns det generella säkerhetskrav som kan röra administrativa rutiner till exempel. Det finns vissa transportbolag som är godkända för att man ska kunna få en garanti. Det kan handla om alarm och liknande. Och det är liksom generella krav som gäller för alla som ska få en garanti. Sen ställs också specifika krav av Kammarkollegiet. Och de kraven bygger lite mer på vilken typ av utställning det är och vilka föremål som lånas in. Så det kan handla om värdet på verken, vad det är för material eller storlek. Och då kan det tillkomma krav till exempel på montrar kanske, eller att verken behöver delas upp i flera olika transporter och även hur många utställningsvärdar som behöver finnas i en lokal. Den typ av krav kan tillkomma beroende på då vad det är för utställning. Det viktigaste för oss när det gäller dokumentation, det är väl egentligen att till oss, varje förändring som sker behöver meddelas till både till Riksantikvarieämbetet och till Kammarkollegiet. Det kan ju hända saker såklart under en utställningstid och eftersom att det rör sig ofta om kanske ett år eller i alla fall ganska många månader. Till exempel kanske transportväg har behövt ändras av någon anledning och det är sånt som vi behöver få veta, därför då måste vi göra en bedömning. Är garantin fortfarande giltig inom det säkerhetsutlåtandet som lämnades till exempel? Mm. Så att det är jätteviktigt att alla typer av förändringar meddelas till oss. Mm. Men sen vad gäller dokumentation liksom av de krav som har ställts, om de uppfylls, några sådana krav har vi inte på liksom redovisning på det sättet. Mm. Utan där är det upp till museet att följa dem helt enkelt. Mm. Sen vid särskilda utställningar så kan det ju vara så att Kammarkollegiet gör en oannonserad besiktning till exempel. Mm. Så det skulle kunna ske. Och om det skulle ske en skada, då ska man anmäla det till oss, alltså på Riksantikvarieämbetet, så fort som det är möjligt. Och man ska dokumentera den här skadan, alltså både i text och bild. Sen inhämtar vi ett yttrande från Kammarkollegiet och deras roll är då att se, har den här skadan skett trots att man har följt alla talas ut till museet. Mm. Men det viktiga är väl det här att snabbt meddela och att dokumentera allting. Och att man har koll så långt det går på när upptäcktes den här skadan egentligen. Mm. Man gör ju ofta en kontroll till exempel av hur verken ser ut när man skickar tillbaka dem och sen när man packar upp dem igen. Och då kan det ju vara under transport kanske som det har hänt någonting ifall man upptäcker något då när det återgörs långivaren. Mm. Det är väl vanligast att skador uppkommer under packning och transport. Mm. Och man kan väl säga att alla frågor som rör liksom ansökningsförfarandet
Och har man redan en beviljad garanti, kanske man har frågor om att man vill förlänga den eller man vill lägga till verk eller ändra värden. Det händer ju ganska mycket i de här ärendena. Då är det Riksantikvarieämbetet man ska kontakta. Och har man frågor som rör garantins villkor som inte handlar om säkerhetskraven utan andra saker, då är det också oss. Men allt som rör säkerhet så är det bra att kontakta Kammarkollegiet, för de har ju bäst koll där och även det ansvaret. Det kostar det någonting att söka garantin? Just det, det är en bra fråga. Det är en fast ansökningsavgift på 5000 kronor. Och sen om man beviljas då garanti så ska man betala 0,5 promille av de sammanlagda beloppet av alla verk som ingår i garantin. Men då finns det ett tak på 100 000 kronor och som lägst så betalar man 1000 kronor. Mjällby konstmuseum ligger ju strax utanför Halmstad, lite på landet kan man säga, och vi är ju Halmstadgruppens museum. Och vi har ju en stark profilering mot surrealismen. Vi försöker ju att bredda bilden och öka kunskapen i konsthistorien kring svensk och internationell 1900-talskonst. Och försöker också alltid att jobba normkritiskt. Och det tycker vi att vi fortsätter att göra då genom att nu då visa Aileen Agar, som är en brittisk-argentinsk avantgardekonstnär. Också med mycket som också var verksam då på tidigt 1900-tal. Det är ju en väldigt höga värden på de här verken och det totala utställningsvärdet är jättehögt. Så därför behöver vi en statlig utställningsgaranti för den. Och det man behöver tänka på, tänker jag, när man ska göra det är att man är ute i god tid helt enkelt, för att det man behöver ju samla in all information om verken. Man behöver alla värden på verken, vilket inte alltid är det lättaste att få in i tid. För det ska både den här ansökningsavgiften och ansökan ska ju vara gjord 3 månader innan garantin ska börja gälla. Ja, just det. Så det gäller ju verkligen att vara ute i god tid. Ja. För att få in, i den här utställningen har vi ju dryga 200 verk. Oj. Så det är ett hästjobb faktiskt att få in all information. Och var allt det här från samma långivare eller? Oh nej. väldigt, väldigt många olika långivare också. Men det är ju en produktion som är, alltså det är Whitechapel Gallery i London som har producerat utställningen. Så det transportmässigt har hjälpt oss att vi inte behöver samla in alla verken. Dock ändå väldigt många låneavtal och kontakt med långivare. Jag förstår. Och de här verken, som jag förstår det, så är det ju väldigt mycket olika tekniker och material som Agar jobbade med. Ja. Det är skulpturer som i alla fall ser ut att vara lite speciella att hantera. Kan du berätta lite om det, hur ni har behövt tänka där i förhållande till så att säga garantin och så? Ja. Framförallt så är det ju fyrpunktsfästena som ibland, att garantin kräver ju fyrpunktsfäste, vilket alltid måste tas i dialog med långivarna, att det godkänns, och det kan ibland vara lite knöligt och ibland kan verken vara för sköra och då får man försöka hitta andra lösningar i dialog då med långivarna. Så att, och det bestäms på förhand hur det ska förankras? Inte alltid, det är ju inte alltid vi har full information om verket. Ibland ser man ju det när det kommer att det här kommer inte funka, bara du gör sönder liksom, eller då kommer vi att skada. Så då måste vi komma på någon annan lösning. Sen är det ju vissa skulpturer då som är väldigt sköra och väldigt också höga värden, och då behöver vi använda säkerhetsmonter eller säkerhetsskåp, och det kan ju också ställa till det just med gestaltning, och det kanske inte alltid passar, men att man ändå
ja, det kan vara lite omständigt och bökigt helt enkelt. Så. Jag förstår. Så att ditt råd till andra som är i samma situation eller som kanske funderar på att ta stöd av den statliga utställningsgarantin, vad skulle du säga? Jo, men var ute i god tid, som jag sa tidigare, absolut. Och ha bra koll på vad det är. Det tror jag man har, liksom. Men vad det är för verk man lånar in och så. Mm. Och bra kontakt med långivarna, det är viktigt också. Just det. Okej. Okay. Tack, ja. Karin. Tack så jättemycket. Tack.